Jag ska sjunga Your Song till min mamma. Och jag ska sjunga To Be With You till mina fans. Varför har du valt att sjunga just Your Song till din mamma? Den är väldigt, väldigt fin. Och mamma är väldigt, väldigt fin också. Det känns som att du har gått från att juryn har varit lite sådär halvt osäker på dig till att bli en av de säkrare nästan. Känner du det själv också? Jag har blivit säkrare på mig själv. Så det kan ju säkert bidra väldigt mycket. Men det är väl kanske inte så konstigt. Jag har fått öva lite och jag har tagit detta på väldigt stort allvar. Just min utveckling liksom. Och, så då blir det så här. Bra.